Slags minnesmärke. Först somliga byggde städer. Andra reste minnesstenar åt sig själv. Och sen för det tredje fanns det minnesstenar som påminner om Guds hjälp eller möte, om möten med Herren. Och sen förstås fanns det också gravvårdar. I första Samuels boken kapitel 7 berättas om Samuel, domaren, som tog en sten och reste den mellan Mispa och Sen och gav den namnet Even Haezer. Och han sade, ända till denna stund har Herren hjälpt oss. Ända till denna stund har Herren hjälpt oss. Våra hjältegravar är samtidigt gravstenar, men också en påminnelse om hur Gud har hjälpt och gett en avvärjningsseger i en svår tid och i en svår kamp. Det var också det som handlade om under Samuels tid, då Israels folk hade slagit tillbaka ett angrepp från filisteer. Så får vi idag hedra minnet av våra stupade. Så får vi förenas. Allsmäktige Gud, kära himmelske far, vi tackar dig för att vi idag får samlas här i ett fritt land. Vi ber för vårt land och vårt folk. Och oss alla som är samlade här. Vi minns också dem som inte längre kan delta idag på grund av ålderdom, sjukdom eller någon annan hinder. Amen. Stupades minne hedras av Jakobstadsnejdens krigsinvalider och Jakobstadsnejdens krigsveteraner.
Stupades minne hedras. Lasten kommun.